sen har vi nästa aktie som är Nanexa. Och den här tittar jag också på då den 22 oktober. Och då sa jag att jag tycker mig se, vi kan ju zooma in så vi ser, då var vi här. Jag tycker mig se tecken på att det här kan vara en bottenformation, och bryter vi upp över taket i den här fallande kanalen så skulle jag tolka det som en positiv signal, sa jag. Eller positiv, ett pusselbit då för eventuell uppgång. Så har det blivit. Både primärtrenden och taket i den här fallande kanalen har nu tagits ut och vi har fått nya högre bottnar och toppar. Det gör att jag höjer den här från en trea som jag hade då till en fyra nu och tror på fortsatt stigande kurser. Den stiger ju med, oj, med hela 14% idag och ser jätteintressant ut. Men redan nu då, nu börjar vi närma oss taket i den här stigande kanalen, så det finns en viss risk för rekyl. Men rekyler som jag ser det är intressanta att haka på i samband med positiva candlesticks-formationer.